Fördröjning på en 40 sekunder bara. Vänta lite. Ja, det är en lite längre fördröjning. Se till om ni hör er själva. Ni borde inte höra mig heller när jag pratar. Eller alltså i streamen. Hör du själva spelet? Det har lagt till en fördröjning på 40 sekunder bara. Vänta lite. Ja, det är en lite längre fördröjning. Se till om ni hör er själva. Så har jag hittat det. Om inte så, nej. För nu hör jag spelet, men jag vet inte om ni kommer höra er själva ifrån Teamspeak igen.
jag hör dig. Samma. Samma. Vet inte. Hör du oss? Mig nu? Hör ni er själva i streamen? Jag har ju spelet nu. Hör du spelet överhuvudtaget?